Musiklinjen på Lunnevad är, som jag sa innan, uppdelad i tre inriktningar. Det är klassisk inriktning, jazzinriktning och folkmusikinriktning. Och klassikerna, de har tre olika orkestrar som heter så vackra saker som Blork, Stork och Kork. Som, för den som inte riktigt förstår, betyder blåsorkester, stråkorkester och kammarorkester. Och det är alltså nu dags att presentera skolans klassiska blåsorkester Blork. Tror det eller ej, men det är faktiskt inte våra klassiker med Blork. Det är även ett gäng jazzare, en folkare och två konstare. Vad säger ni om det? Idag ska de i alla fall spela första, tredje och fjärde satserna ur Second Suite in F for Military Band av Gustav Holst. Det här var den andra och även sista sviten som Holst skrev på musikkår. Och den är alltså inspirerad av folkmusik från hans hemland Storbritannien. Ni kommer snart bland annat få höra en smed som bankar i sin smedja och även ett välkänt tema från England. Så varsågoda Blork under ledning av Anna Englund-Bort.